I statistik så kanske man pratar någon gång om korrelation. Vad är det för någonting? Jo, det är samband mellan två variabler. Och då kan man ta ett exempel. Pappors längd och söners längd. Finns det någon korrelation mellan pappors längd och söners längd? Ja, då skulle man kunna rita upp någonting sånt här. Om vi här har pappor och här har vi söner. Och så ritar man upp då hur långa papporna är och hur långa sönerna är i ett xy-koordinatsystem här. Om man då finner att det ser ut någonting sånt här, så ser man här att det finns ju någon form av korrelation mellan den här. Att för det mesta är det ju så att ju längre papporna är, desto längre är också sönerna. Så då ser man att det finns en korrelation. När man börjar analysera det här, då kallar man det för regressionsanalys. Det är att man analyserar en beroende variabel, som i det här fallet papporna, och en oberoende som är sönerna då. Eller man kan ha flera oberoende också. Så här ska man ju se då att ja, men det finns ju någon slags kurva här kan man säga, eller till och med en linjär någonting. Den här går uppåt på det sättet. Ju längre pappor, desto längre söner. Och då kan man kanske ta fram något y är lika med kx plus m i det här fallet. Och då har vi en linjär regression. Blir en linjär kurva här mellan förhållandet mellan pappor och söners längder. Det kan man för linjär regression. Vi skulle kunna fått en andra grader här till exempel. Då hade det inte blivit linjär regression, en exponentiell regression i det här fallet. När den går uppåt på det här sättet, då är den här positiv korrelation. En positiv korrelation, och skulle den här gå neråt så skulle vi givetvis ha en negativ korrelation. Och om man skulle göra någon annan undersökning, till exempel jag får för mig att gillar apelsin är kopplat till äger BMW. Om jag får för mig, jag ska göra en statistisk undersökning här, att om man gillar apelsin så äger man också en BMW. Finns det något samband där? Hur mycket man tycker om BMW? Jag kan ta så här, gillar BMW kanske jag. Om man gillar apelsiner så gillar man också BMW på någon viss skala som jag har bestämt här. Om det då ser ut så här, då ser vi här att här kan jag inte göra någon linje direkt, utan det blir lite upp och ner här. Då ser vi att det finns ingen saknad korrelation. Det finns liksom ingen korrelation. Det finns inget samband mellan att man gillar apelsiner och gillar BMW här. Så att då ser det ut på det sättet. Då kan man inte göra någon regressionsanalys på det här sättet, göra någon kurva av något slag och visa på att ja, men se här, det finns ett samband. Men det kunde man här när det gäller pappors längd och söners längd.